Vi får ju låsa här, så får vi hämta upp. Ska vi bara springa in? Ja. Springa. Tjena allihopa, välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så ska vi göra någonting riktigt, riktigt roligt. Så håll i hatten nu. Vi ska åka och överraska Noob-Erik med en helt ny dator. Dagens video är i samarbete med Komplett. Jag har fått hem 3 stycken datorer från Komplett. Den ena datorn heter Maj, den andra datorn heter Isabelle och den tredje datorn tänkte jag ge bort till Noob-Erik. Överraska han, han har ingen aning om detta. Så att i videon så ska ni få se när jag ringer hans mamma och planerar detta. Ni ska få se nu när jag unboxar vilken dator Noob-Erik ska få. Och sen ska vi åka hem till honom, överraska han, koppla upp den och se vad han tänker och känner om datorn. Och så det här kommer bli riktigt nice. Så gillar ni sånt här content, dra så fall jättegärna tumme upp. Subscribe på kanalen om ni inte har gjort det än. Och Isabelle är också med bakom kameran i videon. Vi ska överraska Noob-Erik! Yay! Men i denna videon ska vi fokusera på datorn som Noob-Erik ska få. Och jag kan förvarna er, det här är en riktig beast. För det är ju som så här att Komplett, de fokuserar ju mycket på gaming för alla. Så att var man än är så finns det en dator för just den specifika personen. Så till exempel jag som håller på mycket med bildredigering, videoredigering och sånt kanske behöver, ja men kanske en jättemonster. Och kanske Isabelle som inte spelar så ofta, spelar lite grann ibland, kanske inte behöver lika bra dator som mig. Nu behöver kanske en dator som kan göra sina triple edits. Ja ni fattar, det finns datorer för alla på Komplett. Och den här datorn kommer jag länka i beskrivningen också på denna videon, så gå ner och kika in där. Jag tänker ju nu att jag ska unboxa denna och så ska vi då se hur den ser ut. Så vi kör! Är ni redo allihopa? Noob-Eriks nya dator. Okej. Okay. Oh, gissa vilken färg det är. Den bästa färgen på en dator. Va? Gissa. Vit? Ja. Vit är den bästa chassifärgen för då slipper man få massa damm. Wow! Kolla här! Alltså den här, den ser clean ut. Och sen kom jag på en grej. Jag tror nästan att det är bättre att vi låter denna vara så här som den är. För att vi ska ju åka hem till Noob-Erik. Det är en lång resväg i bilen. Och för att inte de här ska hålla på och svaja och sånt, så kanske det är bättre att låta den vara. Vad tror du, Isabel? Ja, vi hjälper honom att packa upp det där och då. Det är nog bättre. Jag kommer att berätta mer om spexen sen. Det är en galen dator han kommer få. Så att jag tror att vi låter det ligga i lådorna. Och så drar vi hem till Noob-Erik med den. Så vi ska ringa Noob-Eriks mamma nu och bestämma tid och datum med henne. Så vi ringer Noob-Eriks mamma. Okej, nu ska vi ringa Eriks mamma. Ska vi se om hon är snäll. Ringer vi. Camilla? Ja, hej Camilla. Det är Emil Kebab här. Ja, hej. Hej. Du, har du tid att prata lite? Ja, det har jag. Yes. Ja, men vi har fått hem datorn nu som jag tänkte ge till Erik. Vi har ju 5 timmars resväg till er. Ja, så det är ju en bit. Så att nästa möjliga dag för oss, det är ju torsdag 30 maj. Då måste jag kolla hur jag ska få iväg honom då. Om du inte får iväg han så är det inte hela vägen, världen. Nej. Ja men gött, okej. Okay. Ja, bra. Tack. Okay, hej. Hej. Okej, okay, Noob-Eriks mamma, det är check. Vi ska se hur vi ska göra denna överraskningen. Jag har ju glömt säga det med. Erik har ju faktiskt skrivit till mig. Eller han har sagt genom mina streams att hans dator laggar sönder. Av en slump. Alltså jag måste ha en ny dator. Alltså det här är ju katastrof. Behöver du en ny dator? Ja, för att antingen så är det fel på, vad heter det, wifi-kabeln som jag har in på min dator. Eller så är det bara datorn som är fel på. Jaha. För själva internet är bra, säger de. Det är min dator som gör att det blir så dåligt för mig just. Du får väl skriva ett brev till Nordpolen. Sydpolen och Nordpolen och jultomten och postkaren och alla får jag skriva till. Du vet att tomten sitter i Nordpolen. Och sen så har han sagt till mig tidigare att hans stol också är riktigt dålig. Att han får ont i ryggen av sin stol, att den är kass. Så eftersom Erik har glänt på sin rygg och att hans stol är dålig, så tänkte jag ge honom en stol också. Jag har ju själv en likadan. Så han ska få en likadan stol som mig. Mot Noob-Erik. Okej, bilen är alltså lastad nu. Det är några dagar senare. Isabelle sitter där fram. Hallå. Hej. Här har vi stolen med oss till Noob-Erik. Bak och fram, eller upp och ner.
Här har vi lastat vår resväska eftersom vi kör ju 5 timmar hit, 5 timmar hem, 10 timmar körväg för att lämna detta. Så vi behöver ta in på ett hotell, så vi har packat den. Och sen har vi ju datorn här, så vi ska överraska han, så vi gömmer den lite. Nu har vi kört massa timmar, vi har typ 40 minuter kvar. Nu tar vi sista biten, sen ska vi möta upp Eriks mamma och sen ska vi överraska Nubirik. Hej! Och jag har nya glasögon med. Så coolt, han är ute och cyklar precis runt omkring. Frågan är om vi ska komma hem och vänta där tills han kommer hem då. Ja, för han är ju runt omkring. För jag går på vägen, så jag är bortåt mot macken snart. Okej. Okay. Hoppas att han inte kommer den här vägen nu. Nej. Jag tror inte han vet vilken bil ni har. Okej, då kör vi då. Ja, Erik är tydligen ute och cyklar här i området. Och leka på, leta Pokémon. Ja. Så nu ska vi åka, var det vänster eller höger här? Höger här. Alltså han brukar ju alltid vara hemma och spela. Och så typiskt när vi kommer och ska överraska honom. Nej, då ska han vara ute på cykeltur. Är det vänster här? Jag cyklar någon. Oh my god, cykla fram. Det är Erik, det är Erik, det är Erik, det är Erik. Nej, Erik. Jo, jag såg det, jag såg det. Är du skämta? Nej, det var Erik. Jag tror det var Erik. Det var 2 stycken, det var Erik. Oh my god. Vi får gömma oss här. Vi får gömma oss här. Nu ska hans mamma lösa detta. Åh, Erik, varför är du ute och spelar? Och där. Där var han. Nej. Alltså det var en kille som cyklade och det såg ut som Erik. Nu spelar lite. Ja, jag spelar ju inte in nu. Ska du ringa hans mamma igen? Nu ringer han. Var det Erik som cyklade där precis? Ja. Ja. Jag bara shit. Jag vet, han såg nog inte oss, för jag såg dem när de var långt ner. Vi får ju låsa här så får vi hem. Oh. Där är han. Jag gör med kameran. Oh my god, han står där. Oh nej, de vet inte, de har ingen aning. De har ingen aning. Alltså jag vågar inte spela in, för jag är rädd att de... Du kommer se oss. Säkert. Där är han. Nej, de ringer kameran. Jag ska ringa han. Ja, så säger vi kolla bak, eller? Jag cyklar iväg. Jag tänkte att vi går in och gömmer oss i hans rum. Okej. Okay. Vi bara springer in. Ja. Springer. Du är gravid för fan. Det här är liksom... Vi känner oss. Han har inte sett oss. Surprise! Tjena nu, Erik! Tjena! Hej, Erik! Grattis till barnen! Ja, tack! Kul att se dig! Detsamma! Vi tänkte ta med dig på roadtrip. Jaha. Till Norrland. Till Norrland? Ja, ska du vara dit eller? Till Norrland? Ja. Till Elis. Nej, till Elis. Fett många Pokémon där uppe. Jaha, säkert. Ja. Ja, det. Alltså, du vill med? Jaha. Ja. Nej. Vi ska... Jag ska hämta min bil, ska jag. Ja. För den har jag ju fått gömma någonstans. Ja. Du får vända dig om, Erik. Ja. Jag tror inte bli prankad med en vattenballong nu. Det är jag rädd för. Har jag bara lurat Erik att han ska vända sig om? Nej, han kan stå så. Du kan stå så. Ja. Har du nu, Erik? Du får inte vända dig om. Okej, du kan kolla. Oh my god. En ny gamingstol. Oh my god. Aha. Du har gnällt för att du har ont i ryggen och din stol suger. Ja, det har jag. Ja. Så nu får du en helt ny gamingstol. Från alltså, mig. Det är precis det jag behöver alltså. Ärligt? Ja. Kolla här, snygg här bak med va? Jaha. Alltså det är exakt det jag behöver alltså. Ja, varsågod. Den är tung. Och är det tung? Nej. Jo, den är skittung. Då har du lika stor stol som mig. Ja. Så då ska vi in och kolla på Eriks crew. Klipp. Oj, oj, oj. Här var det mysigt. Ställ dig bara se min stol nu. Oh. Oh. Jävlar. Oh my god. Alltså vad fan är detta, Erik? Jag vet inte. Hur länge har du haft den?
I typ 3 och 4 år kanske. Den är väl använd. Jag ser ingen Gebbe-merch. Ja men där, här har vi den. Oj, oj, oj. Och sen... här är allt. Ja, mugg med. Ja, mugg. Nej men... där måste man ha. Mer än vad du trodde. Ja, det var innan... innan du blev 18. De har några år på nacken. Nej, jag har... vart är det sån i kepsen hans? Ammaret HP. Den har legat där uppe. Kolla, till och med Kebbe-skinnet på sig ju. Ja. Oj, oj, oj. Datorn då, är den också gammal? Du, den är för gammal. Alltså, det är bara skit egentligen. Får se... gå in i ett game då och kolla. Du säger alltid, jag är för lite, ja, men... jag kan inte göra AAA, det är lagga. Ja, men det är den här sladden som går in i väggen. In bak här, som ja. Antingen sönder eller min dator som är sönder. En vägg och en ditta också. Isabel, kolla du om han klarar av detta. Jag måste hämta mitt vatten. Han säger att jag ska klara en triple edit, men jag har aldrig gjort det. Så han tror jag ska klara nu på en sekund liksom. Okej, nu ska jag hämta hans nya dator. Från komplett. Ska vi se hans reaktion på det. Och sen ska vi installera den och testa. Den är tung dock. Hur går det med jag skulle lite? Har jag satt någon? Nej, det har jag nog inte. Men jag har ungefär försökt. Du kanske behöver ha en upgrade eller något. Ja, kolla där. Den är edita liksom, vet du det? Själva väggen istället för konan. Det är jätteirriterande. Sluta gnälla nu. Nej, jag måste gnälla. Jag fattar inte varför jag inte testar köpa tangentbord och mus istället. Jag fattar inte varför du inte vänder dig om. Nej, va? Nej, orkar lite. Nu, Erik. Här har du. För allt du har varit med i mina videos och hjälpt till och... ja, du behöver en bättre dator. Ja, det behöver jag verkligen. Så den här är alltså... alltså, det är fel, alltså ett av de fetaste grafikkorten du kan ha. Nya generationens processor. Det här kommer du ha i flera år. Ja, det behövs ju nu med min som jag har nu från flera år tillbaks. Ja. Vad säger du? Ska vi packa upp den jäkeln? Ja. Datorn får en komplett alltså. Ja. Jaha, vad säger du om denna va? Nej, alltså det är sjukt. Jag förväntar mig att du ska sätta en triple edits innan vi går härifrån nu. Alltså det är ett krav för att du ska få behålla den. En triple edit? Ja. Kommer nog bli svårt alltså. Nu för det gamla. In med det nya. Det är som en liten bunker här inne. Ja. Det är bara att börja. Det är som en stereo. Eller högtalare menar jag. Men den är lite dålig så att... nej, den där får du bära upp. Ja, vadå, det är ju din dator. Ja, det är du som är hulken. Jag vill inte packa upp dina grejer. Ja, hur öppnar vi den här då på smidiga sätt? Tada! Ja, den här är ju snygg bara i liksom... ser du inte snygg den är? Alltså den är ju läckig. Corsair chassi. Kan vi något en komponent då? Nej. Nej, det är kört. Så den kan du hålla. Det här är för att skydda din dator. Ja. Vad säger du, vad fin? Ja, den är läcker alltså. 10 av 10 alltså. Så du kan ha triple edits på den? Ja, jag vet. Jag hoppas det. Annars är det ju, ja, annars är jag officiellt nog alltså. Okej, nu Bek. Här är alla skruvar och sånt. Ja. Sladda. Det är bra att ha. Ja. Ja. Ja, det var det. Det här är ett historiskt ögonblick. Ja. Oh. Sådär ja. Och här är de här färgsakerna. Den hade inte min gamla dator. Vilka färgsaker? Du vet, de här färgerna här. Den hade inte min gamla dator. Wow, de använder man ju aldrig. Ja, nej men... jag kan mena dem. Sådana 90-talsmössor. Ta hjälp om man kopplar in där. Jag hade problem med min dator. Sådana använder man typ i 90-talet. Men jag hade problem med datorn. Då sa Dante att det var någonting. Ja men nu använder du ju sådana här. USB heter det. Ja, det vet jag. Men kolla, du kan göra så här. Oh. Det är bra. Den var skön. Kommer inte damm? Ja. Då kan du ta och rensa den om du vill. Ja, det är bra det. Det är ett bra chassi detta du. Ja. Här framme. Kan du ta? Det är bra om man ska städa. Ja. Ja. Här ser du det. Kan du ta av här?
Ska du gå till papperskorgen och bara... Det är som en tvättmaskin, eller en sån torktumlare. Ja. Har du tvättat någon gång? Nej. Så det kan man göra. Bra ja. Kyling med detta chassit med. Ja. Det här. Erik! Kom ut och läcka dina Pokémon! Hey, what the hell. Är det rätt sladd och var ska den in i så fall? Bärre. Det är en bra fråga. Vet du inte vad dina sladdar ska in? Nej. Ja, nu får vi jalla jalla. Ja, nu kör vi. Jag vet inte vad du gör. Nej, jag vet inte vad jag gör. Ska jag starta eller? Ja, datorn startade ju där. Ja, men jag tänkte själv. Jag tänkte så att... Uh-oh. Men... Har ni ström i huset? Ja. Den här är på. Men har ni inte fått strömavbrott? Nej. Testa tryck hårdare då. Det kan vara så att du trycker 10 gånger och sen pausar en sekund och sen trycker du 10 till. Lurar du Erik nu? Ja, jag skojar. Du ska stå på den där bak. Oh my god. Ja, där har du en sån här. Du slår på den. En liten safety. Var tar vi den då? Där bak. Du ser en nolla och etta. Vänta nu. Nu ska vi se. Nu är det mörkt här bakom. Jo, där. Den var för svart. Nu! Nu? Är du redo att slå på den? Ja. Se, kolla nu Erik innan. Se vad som händer när den är på. Ja, då kör vi då. Ja, den låter så fint. Nej, alltså den är ju snyggare än Kevin, skulle jag säga. Och sen noppa skärmen igång också, så att det är nog bra det. Denna datorn består av ett grafikkort från Nvidia som heter GeForce RTX 4070 och det är ett riktigt kraftfullt grafikkort. Processorn är Intels senaste Core i7 14700F med totalt 20 stycken CPU-kärnor. Och sen så har vi chassit från Corsair, det heter 5000D Airflow. Och sen så är nätaggregatet också från Corsair, RM850 Gold. Datorn har också 32 GB RAM-minnen, 5600 MHz, som heter Kingston Fury Beast. Och sen så har den också 2 TB M2 NVMe SSD hårddisk, också från Kingston. Och moderkortet heter Asus TUF Gaming B760 plus Wi-Fi. Och sen så kommer det såklart med Windows 11. Och det var alla specs på denna riktigt feta, grymma gamingdatorn. Okej, nu har jag hjälpt Newbeck att installera hela datorn, installerat Fortnite, laddat ner rätta drivrutinerna och nu sitter han här och spelar. Alltså det känns så overkligt alltså. Hur känns det då Newbeck? Alltså det känns bra, laggar inget och... Ingenting? Ingenting. Känner du att du köper mycket bättre grafik nu än innan? Jag har mycket mer grafik här nu alltså. Förut var ju allt suddigt typ. Ja. Nu... Ser man ju miljön, så det är som verkligheten här ju. Så det är Newbeck jag nu, han kör ju på DirectX 12 heter det, istället för performance mode. Och performance mode är ju ett mode i Fortnite som gör att allting ser ut som, ser mycket sämre ut, men det tar mindre på datorn. Så nu har vi höjt upp grafiken, gett en liten boost med det här Nvidia 4070 grafikkortet du har. Här kan man nu se hur mycket den jobbar. GPUn, grafikkortet, där ser man hur snabba RAM-minnena är under och sen hur mycket CPUn jobbar. Och så ligger du på stadiga 140 FPS, 150 där. Ja, du pendlar lite där. Ja. FPSen hade blivit ännu högre med om du hade gått ännu lägre i grafikinställningar till exempel. Ja. Om man nu bara bryr sig om FPS. Och känner du att datorn utstrålar ingen värme? Ja, det är nice. Så kan du dina triple A's nu då? Oj, det vet jag inte. Jag hoppas jag kan det. Nästan. Jag är lite seg med väggen alltså. Fan vad fint det ser ut spelet. Ja. Alltså när man står här bak och kollar. Är du glad då? Ja, jag är svinglad alltså. Så det är en improvement detta? Ja. Fan, det gillar vi. Ja, den är läcker alltså. 10 av 10 alltså. Lite mer, slipper den bli dummy. Bättre än Rapunzel alltså. Bättre än Rapunzel? Ja, jag älskar den. Älskar du den? Ja, lätt. Älskar du den mer än Fortnite? Ja. Jag är glad att ha dig som du. Nej, nu säger han bara det faktiskt. Nej. Jag är seriös. Du är världens bästa du. Ja, nu, ja.
visst. Härligt cringe. Ja, det där var cringe. Cut. Men ni som ser detta på YouTube, det finns länkar till beskrivningen. Komplett, dator, datorer, deras hemsida, man kan klicka in. Ni kan kolla vilken dator det var Nubirik fick. Det finns datorer för alla där inne, så att vad man än söker för dator så finns det på Komplett. Tack till Komplett som gjorde detta möjligt att vi kunde ge bort en dator till Nubirik. Har du något att säga, Nubirik? Nej, alltså jag är berörd alltså. Det är helt tagen. Kom det en liten tår? Ja, faktiskt. Förut kom det en liten tår. Tack Komplett, ni är bäst. Mm.